Okej, Janne, vad är det vi gör egentligen? Just nu sitter vi i en bil på väg på Highway 1 mellan Los Angeles och San Francisco. Jo, vi följer upp ett reportage vi hade i Uppdrag granskning i januari om pedofilen Patrik i Sundsvall som släpptes ut i en egen lägenhet och förgrep sig på nya barn. Här i USA har man en helt annan syn, en helt annan modell på hur man behandlar pedofiler. Igår var vi i San Diego och filmade hur man hade GPS runt benen på pedofiler och kunde följa dem exakt var de befinner sig och vad de gör när de kommer ut från fängelset. Just nu är vi på väg att möta en av dem som har beskrivits som den värsta pedofilen. Han har förgripit sig på mer än 50 småpojkar. Och trots att han har kommit ut från både fängelse och sjukhus och han är kastrerad, så är grannarna vansinniga på honom.